Ja, ah, så är det. Ja, de vann, men det skulle det vara. De skulle ha bucklat efter. Det var ju VM-dagen 95. Okej, det var kul. Det var 8000 om man. Coolt. Jag såg lagbilden efter så. Det var så kul. Ja, är du redo? Ja, kör vi. Mikael Johansson inför Mora. Schysst! Ja, det är rätt. Det är rätt. Jag tar den. Jag bjuder på den. Ja, det är helt okej. Är du redo igen? Ja, Mikael Johansson inför Mora. Förlust senast borta mot Rögle med 2-0. Vad gör ni för att vinna ikväll? Ja, jag tycker vi är en ganska bra match.